Är det det? Jag stod ju bara precis lite grann. Aj! Oh, du knep på mig. Hej och välkomna till Kylmuden. För några veckor sedan följde studenten och vi var där. Jag tror vi börjar på säga mig själv. Går du bra, Masti? Där är det där. Ser du så? Ja. Ser du på mig? Nej, sluta. Hej nu. Och sen så tar studenten nu och allting. Det känns som om man ska jobba i 45 år. Skikt! Nej! Det kan jag säga, det är riktigt riktigt verkligt. Hur menar du då, när det känns verkligt? Ja, alltså man har sett alla andra i åren. Alltså det är svårt att fatta att det är vår tur. Det har inte riktigt kommit in att man har liksom... Att det är vi som har ställt den i år liksom. Det känns riktigt, riktigt skönt alltså. Det är bara en beskriva känsla. Jag måste säga samma sak. Det är bästa dag i mitt liv just nu. Det känns faktiskt väldigt skönt. Allting är över. Så, ja. Skönt att det är över. Dags att börja jobba. Det känns alldeles utmärkt, självklart. Riktigt skönt. Riktigt, riktigt skönt. Riktigt frihet man faktiskt. Det känns fantastiskt bra. Jag känner mig stolt över mig själv. Och det är helt fantastiskt att... Helt enkelt ha en slutkapitel kan man säga. Det känns helt underbart. Det känns jättebra. Fick nice! Vad har du gått för utbildning? Hantverk, trä, möbelsnickare. Vilka linjer har ni gått? El. Och handel. Ja. Rönnorska. Och Nikolaj. Samhälle har vi varit med. Samhälle, vi har aldrig varit med. Samhälle, vi har aldrig varit med. Okej, vilken skola? Nikolaj. Okej. Estet! Bästa linjen att gå. Hå, har ni gått till någonstans? Nej! Vad händer ikväll då? Ikväll ska jag festa lite. Äta mycket. Ja, vi får se. Vi hade fest och sånt nu ikväll eller? Ja, det var en grymt. En grym fest. Nej, vi ska gå och spela dator. Låt det bli fest hela natten. Ja, överallt. Man får ju grunda lite upp på läget. Känner du någon som tar studenten idag? Ja, jag känner ganska många faktiskt. Så det blir en hel del att göra efter. Ska du på fest sen då? Absolut. Hallå, hallå. Bango. Jag kör ju på festivaler och sådana här tillställningar, det tillhör mitt jobb, det gör jag dagligen. Men alltså jag kommer hit där, jag skulle vara där ute vid kärnan, sa de, men det går inte, där går inte ens att komma ut. Sen har ni ju lite problem här, det är lite koner överallt, men som tur var så kan jag vända på en femöring. Så att, man måste ha en häst som kan stå så lugnt som honom där. Annars så kan det hända en olycka om en ballong smäller och hästen skulle sticka.